Då så! Ska vi se om du hör mig också? Jajamensan. Det behöver inte alls vara en fördel att man hör mig. Det kan faktiskt vara en nackdel. Om du vill komma lite, så jättebra. Har vi rull bakifrån? Vad är det för sätt att uttrycka det på? Kan man se hur det ser ut någonstans? Inte direkt, men det kommer där sen. Ja. På med 15 sekunders delay. Okej, Yes. då så! Då är vi här. Jag sprang precis backstage och försökte jaga på någon från Alliance och jag möttes av Kelly faktiskt. Man skulle kunna säga att det var mycket känslor i den här matchen. Hur mycket reagerar ni på publiken? Man hörde ju en hel del faktiskt, så att det förstörde ju lite. Vi förstod att de gick Roshan i början när de också fick den sen. Så det förstör lite. Det var samma grej när vi liksom smokar, så hör man alla börja så här, och de är ju lite mer på deras sida tror jag än våran. Även ifall alltså, de liksom gillar oss väldigt mycket också. Absolut. Så det är en jättebra publik, så att det är ingenting att klaga på det. Nej. Men det är klart att det hade varit bättre om det var lite mer ljudisolerat i båsen. För just där på smoken när ni gick ner, alltså jag satt här och jag sa till Fnas också att det här måste de höra. Det är omöjligt att de inte hör det här. Och jag menar, om du står någonstans, ser det inga heroes på kartan och börjar höra folk jubla, och jag backar. Vad är det som kan hända egentligen? Ja, precis. Gruppspelet, många kallar det för ett fiasko, inte jag. Ni har ju mött ganska svåra motstånd. Hur har ni sett på det själva? Alltså jag tyckte det overall var ganska bra. Om man kollar på matcher så gick vi 4-4 i games. Så att, alltså det var ju verkligen bra eller dåligt. Sen är det klart att det var ju då att vi kom till lower bracket. Ja. Men alltså vi var ju inte jätteledsna på det. Alltså, det är ju klart det är tråkigare om man förlorar en match 2-0 och känner vad skulle vi ha gjort. Ja. Vilket vi lite kände när vi spelade mot OG på Epicenter i som gruppspelet. Det är bara de stompar oss, vad ska vi göra, hur är det vi ska spela mot dem. Det kändes riktigt dåligt. Men det här var inte så vi kämpar på och hoppas på att vi kommer längre liksom härifrån. Det är inte så många matcher till man är topp 6 bara. Nej. Det är väl 2 till tror jag. Ja. Så jag ska inte, jag är så här uppe i varv nu. Så det är ju inte liksom så långt bort heller om man ser de lagen som kom till winner bracket. Vi möter ett av dem nu nästa runda. Ja, men visst. Så kalla det fiasko är ju bara tråkigt. Men, Ja, men absolut. Men det finns ju alltid folk för allt. Det finns alltid folk. Jag hade faktiskt en kille här som heter Köttmannen som berättade att det var över redan vid draften att ni tog Bristleback. Så att shoutout till dig Köttmannen, du hade rätt igen. Nej, men i all seriöshet, Alliance har ju liksom brottats med ganska orättvisa. Dels har ni fått alldeles för mycket, ibland har ni liksom hypats för mycket, vilket har varit orättvist, och ibland får ni liksom skit för att ni förlorar 2-1 mot Liquid. Är det inte tungt att sitta och bära runt på det där ansvaret? Både ja och nej. I början så var det väl lite mer tråkigt, men nu har det ju varit här så länge och det kommer ju från att det är många som gillar oss och följer oss, och de är ju lika ledsna när vi förlorar som vi. Så att jag tror att många som skriver grejer och säger så, det är ju inte för att de inte gillar oss utan för att de blir frustrerade. Så man får försöka förstå det också. Ifall någon skriver till mig bara, vad fan, vilken dålig draft. Då är inte det för att han är sur på mig, utan han är sur på att vi förlorade. Och men det är ju jag också, det är bara att jag inte skriver det. Du är hyfsat diplomatisk, men du har ju rätt. Men det är ju sant. Du har rätt. Men man får försöka förstå lite. Det är ju klart att det finns vissa som kommer ut och vill vara taskiga, men de flesta är det ju inte så. Nej. Den här matchen, om vi bara lite snabbt går tillbaka till den. Ni hade ju, om man vet, folk gillar ju att prata om vilken har bäst late game, ungefär som i CS, är T eller CT bäst. Och skulle man svara på det utifrån en DPS-analys så hade väl de kanske Jugger och ni hade väl inte riktigt det. Hur känns det då att börja känna att shit, vi håller på att tappa baston här? Jag tyckte det kändes bra när jag såg att vi också hade DP på laget. Ja, alltså Don är ju jätteduktig på Rubik, så att det är så här, han snor alltid de bästa grejerna. Sen så började han lära sig lite deras DP, så bara jävlar, han är ju snabb på att göra det, så då drog han ju ultin utanför basen och la någon. Ja, såklart. Men alltså i en fight så hade ni ju DP-ultin och sen i slutet så swappar rövhålet, ursäkta mig, EGM in DPn i tier 4-tornen och ni slaktar henne. Han spelar ju fantastiskt på Rubik. Ja, nej men det är klart de hade bra late game och så, men jag tror att våran styrka är liksom att spela midgame, att vi tar bra beslut och liksom så även ifall vi har sämre late game än vad de har så kan vi liksom komma liksom före dem så här farmmässigt och kontrollmässigt på kartan och lyckas vinna på det då. Så att sen är vi väldigt starka med de gubbarna vi har också. S4 går ju ändå lite så här battle build på pop. Och så där, så alla itemizer är ändå ganska bra liksom för det som vi behöver och så. Ja, det är ingen snack om saken. Hur gött känns det att vinna den här matchen?
Alltså det var nog en av de bättre vinsterna. Det är en av mina bättre caster. Ja, men det är så här, det är klart det är läskigt med en bäst av en. Man känner, du vet, man har tränat så länge för de här matcherna, liksom bootcamp flera veckor och åker på events för att träna och så här. Sen kommer man hit och liksom det är så mycket på spel för en match liksom. Så jag är nog mest rörd på länge faktiskt. Jag har lite så här tårar i ögonen jag nästan. såg det när jag mötte er. Alltså, annars är man ju så här, ja men nu vill jag snacka med någon. Men jag bara, nej, jag låter det vara en stund. Ja. Kelly var ju bra på att uttrycka det. Vem är bäst utav er förutom hon? På att explodera så här. Alltså alla är faktiskt ganska tillbakadragna på det sättet. Loda kan ju vara den som ruter till mest liksom, när vi vinner. Men annars så är det ingen som riktigt blir helt galen på det sättet. Utan det är så här, yes vi vann sen. Lalala. En liten rolig fråga som avslutning. Som du vet så jobbar jag ju med Bummi en del och hon kastar så här. Vi brukar, eller på något sätt så har det blivit ett skämt att hon viker och omviker tvätt beroende på hur stressad hon är. Hur många garderober tror hon hann med i den här matchen? Många, jag tror att katterna råkade vikas in på samma gång där, så de får nog ta ut dem nu tror jag. För ta ut katterna! De sitter och jamar där inne. Helt underbart Acke, stort grattis och såklart vi är ju jättelyckliga, säkerligen, jag tror nästan lika lyckliga som er och supertack för att du kommer hit till våran lilla enkla stream också. Om du vill avsluta med någon dikt eller någon julning. Nej men det var jättekul att ni hänger med här och genom Dre och allting liksom hejar på oss och puss till Bummi. Det kan inte jag säga dock. Vi ses om en stund igen, då blir det mer Dota på svenska.